Sigtuna har en unik plats i Sveriges historia. Det är en av Sveriges äldsta bevarade stad, grundad på 970-talet av Erik Segerkäll, med den ursprungliga stadsplanen i stort sett oförändrad. Här tillverkades Sveriges första mynt, härifrån kommer Sveriges första helgon. Här kan du beundra Sveriges äldsta tegelkyrka och strosa på den 1000 år gamla gågatan. Så runt år 970 stod Erik i Segerkäll och pekade ut var Sigtuna stad skulle byggas. Han var en modern nordisk kung som ville skapa ett rike som liknade europeiska kungadömen där han hade hört talas om. Sigtuna bär på många historier. En av dem är Olof Skötkonungs dotter Ingegärds öde. Svenska Ingegärd Olofsdotter kom att bli en mäktig kvinna genom sitt äktenskap med försten Jaroslav. Som storförstinna i Kiev stod Ingegärd i spetsen då det forna ryska riket upplevde sin första storhetstid. Idag har Sigtuna stad givit namn till hela kommunen som också omfattar Arlanda, Märsta och Rosersberg. Längs med Erik Segerkälls huvudgata, Stora gatan, ligger idag pittoreska trähus med butiker, restauranger och kaféer. Året runt kommer besökare från när och fjärran och promenerar i hans fotspår på Sveriges första gågata, precis som för 1000 år sedan. Mitt i Sigtuna så har du Stadshotellet som har en kritikerrosad krog från 1909 med kulinariska smakutlevelser och närproducerade och säsongbaserade råvaror. Njut även av den fantastiska utsikten. Och missa för guds skull inte att besöka det mest berömda kaféet i Sigtuna, Tantbrun. Där kan du sitta i trädgården och fika med en kaffe och bulle, eller varför inte sitta inne i 1600-talsstugan. Och ett måste när du besöker Sigtuna är att ta sig till Vibyby som ligger strax utanför Sigtuna. Byn är en oskiftad så kallad klungby, bevarad i stort sett som den såg ut för 200 år sedan. En annan häftig plats att besöka är Mariakyrkan som någon gång under mitten av 1200-talet påbörjade sitt bygge. Kyrkan stod färdig år 1255 och då begravdes även ärkebiskop Jarler i koret.